morgon höll jag nästan jättegärna på att säga, men klockan är faktiskt, det är söndag idag den 28 april, klockan är 15.41 när jag spelar in det här. Men vi ska prata om ett nytt område, eller nytt område, ett till område i spelet. Det är inte ett nytt område, det här området har funnits här otroligt länge. Som sagt, vi står här utanför Jovikstallet. Vi ska prata om Jovikstallet idag. Jag har googlat lite och kollat lite liksom när spelet, alltså när Jovikstallet kom till SSO, men jag fick inte fram så himla mycket information där, utan jag får ta den informationen som jag har i huvudet just nu, och Jovikstallet kom, vad jag vet, till SSO 2013, för det var då den skulle få en uppdatering och en uppfräschning. Jovikstallet i sig själv har ju funnits sedan länge tillbaka. Alltså de har ju funnits under de här sedan Starshine Legacy-spelen och Höstryttarna. Så det, och Jovikstallet har ju funnits otroligt länge. Så de har ju funnits ända sedan Höstryttarna kom. Alltså innan Star Stable blev ett Star Stable, alltså Star Stable Online. Innan de blev ett, liksom ett spel så fanns ju... Innan själva Star Stable, alltså SSO, så fanns ju Starshine Legacy, det fanns höstryttarna, det fanns vinterryttarna, det fanns sommarryttarna, vårryttarna och så vidare liksom. Ni som har spelat sedan dess vet ju att under höstryttarna så får ju spelarna träffa ödesryttarna i Jovikstallet, och då var ändå ödesryttarna, alltså Linda, Alex, Anne och så vidare. De fick man ju träffa under höstryttarna när de stod uppstallade. Alltså ödesryttarnas hästar stod ju uppstallade i stallet, i Jovikstallet. Så det är ju bra det. Så de har ju, Jovikstallet har ju liksom funnits sedan dess. Men troligtvis så kom Jovikstallet till SSO 2013. Jag är väldigt osäker där. Men jag vet i alla fall att den gjorde en... uppdatering på Jovikstallet så att Jovikstallet skulle se lite mer fräschare ut. Och den som äger Jovikstallet är ju Herman. Och Herman får man ju träffa under, ja men alltså när man gör huvuduppdragen. För han är ju i ett huvuduppdrag. Och han har ju mycket mer det här med GD. Hon kvinnan där uppe i Jarlaheim. När man liksom ska, ja men för, liksom typ förvirra henne och så vidare liksom. Och Jovikstallet är ju Hermans lilla by, typ om man ska säga så. Han får man ju liksom rädda uppe vid GD-plattformen vid gamla New Hillcrest. Nya New Hillcrest är ju nya New Hillcrest. Men sen finns det här gamla New Hillcrest borta vid Grådagsberget, tror jag. Det är det som ligger typ här bakom någonstans. Grådagsberget här någonstans ligger ju gamla... Där står det. Gamla New Hillcrest. Där uppe blir ju Herman i fångatagen och så ska man rädda honom och så vidare. Och sen kommer han då att stå där jag har Herman idag eftersom att jag gjort alla huvuduppdragen på Heilig. Jovikstallet är jättefint men de behöver verkligen uppfräschning igen för att nu är ju New Hillcrest... Nu är Jovikstallet som Jovikstallet var när den kom till spelet. Så de har inte gjort en uppdatering vad jag vet. Jovikstallet har ju precis som alla andra stall har ju lite små hagar. Här går det liksom inte hästar, där finns ett föl. Jag vill ha det där fölet, ge mig det. Där borta ligger Jovikstallets championat. Som sagt, Jovikstallet har faktiskt inte som alla andra stall en transport. Utan vill man åka till Jovikstallet så ska man inte leta i... transporten efter Jovikstallet, utan då får man leta efter transporten antingen Jarlaheim eller Sandfjällsgården. För att där finns Jovikstallets tydligen transport. Jättekonstigt tycker jag. Jag tycker egentligen att Jovikstallet ska få en transport. Men nej, största vill tydligen inte det. Jag vet inte varför de inte vill ha det, men pant kör man alltid på. Här borta fanns ju fortfarande, alltså förut, innan de uppdaterade liksom vart alla hästar skulle stå. Nu står det Knapstrupen borta vid Månskärbyn. Så här står ju
heter Frisästen generation 3 och Lipizzanerna för generation 3, de står ju här, för förr stod ju Knapstrupen här. Men det gör de inte nu, utan nu står de borta vid Månskärbyn. Så att letar ni efter en Knapstrupe så kommer ni inte åka hit till Jovikstallet, utan då ska ni åka till Månskärbyn. För där finns de. Här har vi grindarna. Nu är det väldigt tomt här, för att när öppet hus är här, när Ryttarfestivalen är här, så finns ju de här vid Jovikstallet. För det är öppet huset, alltså Jorvik, Jorvikstallet, alltså Jorvik, öppet hus. Då är det allt det här i Jorvikstallet. Så nu är det lite tomt, men här, det ser nästan nu som precis det gör i höstryttarna och Starshine Legacy-spelen. Då ser det nästan ut så här, fast det här är lite mer uppdaterad. Till vänster om är ju själva stallet. Och sen till höger om mig har vi Hermans lilla lya. Här står Herman med sin lilla, jag skulle vilja säga typ ölmage. Han har väl druckit så mycket öl om sina dagar. Så han har en liten kagge där. Men han är jättegullig och jättesöt. Jag skulle verkligen vilja att han hade blivit en uppdaterad karaktär. Vad det är så. Förlåt. Nej, men här man skulle behöva en uppdatering, en uppfräschning tycker jag. Men ändå så tycker jag ändå inte att han ska få en uppdatering, för han är väldigt söt i sig själv tycker jag. Han är en liten sån gammal gubbe liksom. Men här har han sin lilla rya. Man kan gå in i, då ser det nästan ut som det gör precis vid alla andra hem tycker jag. Men här har vi hans lilla hus. Här borta finns det, alltså det finns två typer av butiker. En som är matbutik och sen har vi den här butiken där de här, nu har jag redan köpt dem, men de här bruna populära ridbyxorna, de finns i den här. Och den här har ju funnits där nere vid arenan. De har flyttat upp den så den finns här nu. Och här har vi en häststylist. Du kan byta din frisyr på din häst. Och sen det här huset här, det ska väl egentligen vara ett ridhus tror jag. Men det huset har funnits, liksom, det har varit stängt i alla år. Det finns olika typer utav historier om varför det här huset har varit liksom stängt och sådär i alla år. Och Herman har ju olika, att liksom, ägaren har ont om pengar eller att det är ett hemsök, att det är någon som hemsöker det här huset. Det finns olika typer utav historier om varför det här är stängt liksom. Jag förstår inte riktigt varför det är stängt. Jag vill ha det öppet. Jag vill kunna veta vad det finns inuti liksom. Just nu är det ihåligt om man liksom försöker ta sig in där. Här finns det en hästtränare. Så att vill du träna din häst eller inte orkar levla den, så ska du prata med den här personen. Det liksom ser ut så här. Och då kostar det liksom 105 star coins om jag ska levla upp den till level 11. Det vill inte jag. Och sen har vi Stein. Han har ju lite det här. Herman är ju både borta, och när han väl inte orkar prata med oss så ska man prata med Stein, för han har hand om alla sysslorna här. Samma sak som Johanna där borta. Hon är stall, liksom typ biträdande stallchef om man ska kalla det för, som hjälper Herman med alla stallsysslor som är här. Här får man ju prata med honom, och då ska man antingen mata hästarna, mata korna, eller mjölka korna eller mata grisarna. Då ska man prata med honom och få lite rykte på Jovikstallet och sen även kunna få upp Jovikshillings. Samma sak med Johanna, men hon har hand om alla stallsysslorna, så att man pratar med henne om man vill sova över. Eller har gjort alla stallsysslor här i Jovikstallet. Man liksom mockar och har sig här. Men som sagt, Jovikstallet har ju funnits i nästan alla år, precis som typ Målandstallet. Fast Målandstallet har ju kommit sedan dag ett till Jorvik. Jag förstår inte riktigt varför det är en enbommad höloft när man inte kan gå upp dit. Men som sagt, det har alltid sett ut så här. Har man varit med i typ vinterryttarna, sommarryttarna, höstryttarna och så vidare, så vet man lite. Höstryttarna, då får man ju... Jovristallet har ju en mycket mindre roll i Star Academy-spelen. Finns det ju något spel som heter det? Jag spelade bara när Starshine Legacy var där. Och då spelade man ju på Star Stables hemsida tror jag. Jag tror inte det går att få tag på Starshine Legacy-spelen längre.
Men jag tror att det går att köpa dem liksom på en skiva. Det är liksom väldigt långt tillbaka i tiden innan Star Stable blev liksom ett spel när de öppnade upp servrarna för att man skulle kunna spela. För det gjorde de hösten 2011, då öppnade de servrarna så man kunde komma in i spelet och börja spela. Men då var det ju inte på en app, utan då var det ju liksom på hemsidan på Star Stable. För då spelade man liksom, man loggade in precis på ja, men Star Stables hemsida. Nu kan man inte göra det längre. Nu när man liksom gör en ny karaktär så laddar man in en liksom app i spelet, eller en app på datorn. Vad heter det? Så bör man spela på appen istället för på hemsidan. Förut var det liksom att man spelade på hemsidan hela tiden. Då laddade man inte ner en app och så vidare. Tog massor med minne på datorn, utan det var liksom på hemsidan det var. Men hösten 2011 öppnade Star Stable upp sina servrar. Och som jag sa förut så besöker ju spelaren vad heter det, stallet 2 gånger i Star Akademiska spelen. I spelets Showtime. Och sen i spelet Breakdown besöker spelaren stallet 1 gång. Så det är lite sådär, det är olika varje gång liksom. Men jag har inte jättemycket koll på Jordviksstallet överlag eftersom att jag har inte vistats vid Jordviksstallet, utan jag vistade ju målen väldigt mycket. Nu ska vi prata om Jordviksstallet i sig, men Johanna här till exempel är ju inte uppdaterad, utan hon har ju den gamla karaktären fortfarande. Det ser ni liksom Johanna här och sen ser ni mig, men jag är väldigt uppdaterad jämfört med vad hon är. Men vi hade kunnat prata om gamla Måland, hade jag kunnat göra, för det hade jag ju absolut kunnat. För det var där jag vistades under 2010. Då vistades jag bara i Måland eftersom att Måland var ju prio 1 först. Men Jovikstallet har ju tekniskt sett funnits längre än vad Målandstallet har, tror jag. För att vad jag vet så när jag spelade Höstryttarna, Vinterryttarna och Sommarryttarna, de där gamla spelen, så vet jag att då var man inte så himla mycket i Måland överlag, utan då var man väldigt mycket i Jovikstallet, man var väldigt mycket i Stivs gård på den tiden. Men spelar ni verkligen det så kan ni ju verkligen se hur utvecklingen i grafiken har blivit sen de spelen. Men som sagt, Jovikstallet behöver verkligen en uppdatering för att kunna liksom komma vidare, för att nu ser det ju väldigt så här smetigt. Det är fortfarande den här gamla grafiken, men träden är uppdaterade, men själva liksom Jovikstallet i sig med muren här är ju väldigt smetigt fortfarande. Men så här såg ju, precis som Jovikstallet ser ut nu, så är det liksom en mur och så var det liksom grindar. Så var det i Måland också. Där var det ju liksom precis som Jovikstallet är nu, är ju liksom, det var en mur runt om hela. Och så liksom var man inuti det här. Här får man ju liksom, jag tror inte det är så mycket uppdrag man gör här, utan nu ska man ju liksom, när man inte har gjort så att jag har här, jag har ju blått, blått, blått. Så ska man ju få upp ryktet för att kunna komma vidare, och då är det mycket liksom han där borta som man pratar med. Johanna står inte still utan hon går runt i sin lilla bana. Men som sagt, ska du byta hemstall så kostar det 25 jovikillingar. Det hade jag jättegärna velat, men 25 stakon kostar det för att kunna komma in i sitt hemstall och kunna byta hemstall då. Kläderna som jag har på mig idag, eller outfiten, finns i globalet tror jag hela. Den här schabraket, det heter Team Star Stable Schabrak. Din häst kommer inte frysa i det här schabraket. Den schabraket finns i globala nu. Jag vet inte om man fick det i en värdekod för ett antal år sedan eller om det alltid funnits i globala. Jag vet faktiskt inte. Det är länge sedan nu. Men här finns det en sån här du kan fylla på din vattenhink. Det finns tävlingar här. Det finns totalt en, två, tre tävlingar här som nu är lila. Och så finns en arena som har fått hinder i en liten tavla. Och som sagt, här nu så finns det ju totalt 3, 4, 5, 6, 7 tävlingar eftersom att dressyren finns fortfarande kvar här från Ryttarfestivalen. Men som sagt så är ju det här lite lätt uppdaterat jämfört med hur det såg ut för några år sedan. Det var ju liksom
Vad jag kan minnas så var läktarna så otroligt mycket närmare här, den här backen upp liksom till Jovikstallet. Men nu har de liksom särat dem lite på dem. Jag ska se om jag kan få in en bild här någonstans hur Jovikstallet såg ut innan och även hur kartan såg ut innan. Så här har vi liksom den nu uppdaterade kartan och så kan jag lägga in en karta hur det såg ut innan liksom. Ja, men hur kartan såg ut som gammal karta och sen hur de såg ut under liksom typ höstryttarna. Jag ska se, jag ska, det var absolut fel knapp. jag ska absolut se, den här videon kommer kanske bli lite flummig sådär eftersom att jag inte har jättemycket koll på just Jovikstallet. Jag visste att det ser inte så himla mycket på Jovikstallet överlag, utan jag var jättemycket i Måland när jag började min karaktär René. Men här är det jättemånga som står och liksom, ja, men kör sina tävlingar och allting eftersom att det finns en bana här. Det finns totalt 3 banor. Så här har vi och så kan vi trycka på A och ser ut så här. Och här har vi det här studsen som Celle från C-hästen har. Så är det liksom studsar. Den här kan man ju springa rakt igenom ja, om man inte har en häst som hoppar studs liksom. Sen har vi B. Då är det lite mer fälttävlans hinder. Väldigt bra. Och sen har vi C som är hoppande, alltså hopphinder, så är liksom den här. Jag kan säga så här. Den här bommen är typ större än totalt min framtid. Alltså bakom bommen är så otroligt hög. Så jag vet inte riktigt liksom hur de tänkte där. Är det fan typ 3 meter eller? Gubben som står här som heter Mark. Och han har ju en snakebike-tävling då. Så honom kommer jag ju visa liksom vilken typ av tävling det är i slutet här. Och sen kommer jag inte göra dressyren, utan dressyren har blivit så otroligt skum och konstig nu efter festivalen, så jag tänker inte ens försöka liksom hålla på med den. Och sen kommer jag även att köra Barbaras tävling som även har fått en uppdatering. Hon har fått en jättefin uppdatering. Hennes ska vi gå in och kolla. Och här bakom blir det kolsvart. Men det är ju för att de har gjort den här... när man har gjort... jag tror att hon heter Mary. Hon som står i Starshine Orange. Hon har ju hand om åsnen när man ska prata med dem. Och även leta efter åsnen. Alltså de här åsnen. Åsnens samling, 20 stycken. De är otroligt jobbiga. Och ha att göra med. Därav att det blir kolsvart här. Och det är en bugg som har funnits rätt så länge. Och de har fortfarande inte fått bort den. Jag skrev ju ett meddelande till dem för några år sedan. Och frågade liksom när buggen kom för första gången till spelet. Och jag bara, men kan inte ni liksom försöka fixa den? För den är ju lite lätt irriterande. Och de bara, nej men alltså vi kan inte göra det. För skulle vi göra det så måste vi radera om hela spelet. Alltså ta bort allting. Och sen liksom börja om på nytt igen. Och det blir bara massor med krångel och så blir det liksom att spelet totalt kanske kraschar om vi skulle ta bort den buggen. Så buggen kommer att finnas kvar för att det är så mycket, ja men det är så mycket koordinater och sånt som måste in i spelet. Och de måste ta bort på halva spelet för att kunna liksom, ja men fixa den här buggen sådär att buggen får finnas kvar. Det här var dock lite roligt. Det är bruna kanter runt det här fönstret och så ser vi vitt här. Menar de på själva stället allvar att det skulle vara vitt men det blev brunt? Eller menar de att det skulle vara brunt och sen blev det vitt? Det ser lite roligt ut här. Men här har vi Barbara. Hon har ju fått en ny fräsch uppdatering. Det kan vi se här om vi går in och så gör vi så. Men så här ser hon ut. Hon är mycket sötare. Men hon ser liksom mindre ut än vad hon gjorde innan. Men hon ser ut så här. Hon är jättefin och hon har ju 2 tävlingar i spelet. Så att hon har en Jorvikstalles tävling och sen har vi Jorvikstalles elittävling. Och elittävlingen har fått en uppdatering också. De har fått lite fräschare hinder och sådär. Och sen har vi då grisarna som man kan mata med stein. Och sen har vi då korna här inne. Korna står ju här och de mjölkar man dem när man pratar med stein då. Sen finns det inte så jättemycket kvar här i Jovikstallet överlag, utan då har vi liksom Jarlaheim. Och Jarlaheim är ju liksom, den är liksom inmurad i en mur.
Och sen har vi det lila som ni ser här. Ni som kanske inte har gjort huvuduppdragen så är det här djävulsklyftan som ni ser som snurrar runt här. De har fortfarande inte kommit med en vidare utveckling. Varför vi inte får några mer huvuduppdrag kanske kommer längre fram, jag har ingen aning. Och sen har vi då Samfällsgården som är här i närheten som har Harva. Som har transporten. Så det är Sandfjällsgården du kommer till för att kunna komma till Jovikstallet. Har du inte transporten till Sandfjällsgården så kan du åka till Jalaheim. För det ligger liksom här i närheten. Men här har vi transporten och så har vi då Sandfjällsgården här. Jovikstallets championat finns här också. Och sen har vi då Jalaheim. Jag vet dock inte när Jalaheim kom. Det kan jag ju dock kolla upp. När de kom till spelet. Alltså som sagt, jag har inte jättemycket koll på just Jovikstallet. Utan jag vet bara att Jovikstallet kom under höstryttarna. Och sen fick en total makeover under 2013. För det var då troligtvis 2013 som Jovikstallet kom till spelet. För första gången. Men att de har funnit i de här Star akademiska spelen, i Star Sun Legacy-spelen och i höstryttarna. Och som sagt, jag saknar fortfarande... Vänta här, de har uppdaterat de här. De här var inte så röda. Okay. Men som sagt så saknar jag gamla grafiken, jag saknar gamla ljuset när det är mörkt. Nu, är det liksom, nu har de försökt få tillbaka det här ljuset. När det börjar bli kväll i spelet. Som gör att det liksom ser ut som att det är som det var innan. Fast det är inte alls den här mörka. Till exempel var man i Dundul. Vid Mistfall ungefär. Så kunde man inte se någonting om man red liksom i mörkret. Liksom man bara hallå. Jag ser ingenting. Men här har vi då. Jalaheim. Som ligger mitt emot Jovikstallet. Finns även en busshållplats. Förr. Ni som vet, ni vet. Förr när man väntade på bussen så var man tvungen att ha med sig ett busskort till bussen. För att hade man inte busskort fick man inte åka med bussen till Jovik City. Och man väntade på bussen och var det så att man missade bussen var man tvungen att vänta nästa gång. Men nu kan man liksom bara trycka och komma liksom till Jovik City direkt. Förr kunde man inte trycka utan man var tvungen att vänta på bussen. Och man kunde stå liksom i evigheter innan man kunde åka buss. Liksom. Här har vi liksom, sen har vi Paddockön i närheten. Jovikstallet ligger liksom lite gulligt för det ligger liksom här. Jovikstallet ligger ju här och sen har vi Paddockön och sen har vi då Gröndal. Det glömda hederna och så har vi Djävulsklyftan här som också även har fått en uppdatering och vi liksom fick, vad heter det, vi fick göra huvuduppdragen där. Den har ju varit stängd i alla år men nu för tiden så kan vi faktiskt gå in dit om man har kommit så långt i utvecklingen i huvuduppdragen. Men som sagt så i Star akademiska spelen så besöker ryttarna en gång och sen är det två gånger i den andra liksom kapitlet skulle jag väl tänka mig att det är liksom. Men som sagt, jag tycker att Jovikstallet behöver en uppdatering och en uppfräschning då Målandstallet har fått sin uppfräschning. Målandstallet vet jag kom först in i Star Stable 2010. För då hade de bara uppdaterat liksom det och sen kom då Jovikstallet 2013 till spelet. Då såg det nog inte ut så här utan då var det så otroligt mycket smetigare. Det var mer som att man gick in i en ja, men typ en målarbok. Det var liksom inte så här fräscht utan det var verkligen målarboksaktigt liksom. För nu ser det mer ut som liksom ett stall. Jag vet att många har sitt hemstall här. Jag kan nog ha mitt hemstall här nu. Men när ett evenemang är här, typ när ja men, Jorviks vad heter det, öppet hus är, då är det alltid här. Alltså Ryttarfestivalen, då är det alltid här. Och då kan man inte vistas här för då är det så mycket spelare och då får man nätverksfel så får man gå in i sitt hemstall. Så att där av att jag inte har det här när det är liksom öppet hus och sådär. Men vad heter det, höstryttarna var så tror jag att
Joviksstallet hette Jorviks ridskola eller ridlägare eller vad det nu var för någonting. Det var någonting åt det hållet. Då hette det inte Jorviksstallet utan då hette det liksom typ Jorviks ridskola. Då ödesryttarna hade sina hästar uppstallade här liksom. Jag tror till och med att de stod här då. Men så är det liksom inte nu utan nu står det liksom olika hästar här. Och här har vi en tavla där vi liksom kan göra stallsysslor. Nu när man går in i sitt hemstall så har man stallsyssla-tavla liksom som nu kom i onsdags. Så det är lite mer liksom ni märker liksom hur de har utvecklats sen de öppnade liksom servrarna för första gången hösten 2011. De har utvecklats så otroligt mycket. Jag är helt i chock. Liksom när de började där 2010, när jag liksom kom in i spelet första gången, så hade de inte utvecklats otroligt mycket. Så under det året innan hösten 2011, när de liksom öppnade hela liksom spelet, så har de ju utvecklat extremt mycket. Jag var ju på en server som inte ens fanns då. Jag tror att det är en server som Star Trek själva har nu. Men jag kommer inte ens ihåg vad den servern hette. Men det var ju en server där liksom jag var med alla de som jobbade inom Star Trek. Och de har, alltså verkligen som jag har spelat, så har de utvecklat extremt mycket under alla dessa år. Jag har ju spelat i typ 13 år nu. Det är rätt sjukt, ja. Men jag har haft många pauser i mina år. Jag kommer inte gått hela tiden eftersom att 2010 där och 2011 har jag ju liksom gått i skolan och då halkade jag efter skolan så var jag tvungen att ta en liten paus liksom och sen har jag börjat spela igen. Jag är i chock hur mycket de har utvecklat. Och det är liksom, jag tycker faktiskt seriöst, istället för att Star Trek ska få massor med skit 24/7 som de verkar få just nu, så tycker jag att ni ska ge Star Stable lite mer kärlek istället för att liksom hacka på dem och liksom, men varför gör ni inte det här och varför gör ni inte det här och varför uppdaterar ni det här och varför alltså ni som liksom började spela nu, ni är inte nöjda. Jag förstår inte riktigt varför ni liksom inte är nöjda. Varför måste ni klaga på precis allting? Klaga på någonting annat istället. Star Stable gör det de liksom ska göra. De utvecklar spelet för att de måste göra det på grund av att liksom komma vidare i utvecklingen. Gör de inte det så stannar de kvar och sen kommer de inte längre. De måste liksom lägga ner spelet för gott. Jag förstår liksom inte varför ni aldrig är nöjda. Var nöjd med det ni får istället för att liksom de bara, nej men vi gör ingenting. Jag förstår liksom inte det här. Alla spel kostar idag. Det är ingen spel som är gratis idag överhuvudtaget utan allting kostar. Och det här spelet är just för 13-åringar och uppåt. Är det så att du är under 13, alltså att du är yngre, så måste du ju liksom ha en målsman, alltså en förälder som trycker i att du liksom får spela det här spelet. Därav att jag tycker att chattfönstret här nere till vänster, jag tänker inte ta upp det men jag ser att det är någon som har skrivit, de har ju liksom fått liksom, förr när jag började spela så fanns det inte några som liksom mobbade alla andra spelare, som skrev massor med taskiga saker, som skrev liksom ord som egentligen inte ska liksom skrivas i en chattfönster, alltså i ett chatt överlag överhuvudtaget. Nu har det kommit massor med liksom såna här ord som inte ens jag vill säga här utan liksom ni förstår vad jag menar. Men alltså jag förstår inte. För att när jag spelade så var det liksom, det var harmoniskt i spelet, det var harmoniskt i chattfönster som man kunde skriva liksom lite till och från, prata, fråga folk, prata och liksom fråga liksom hur ni mår och sånt där. Nu har de liksom behövt stänga ner halva chattfönstret så man inte ska kunna skriva vad som helst. Liksom de var tvungna att liksom lägga en liksom en liten osynlig liksom begränsning på chattfönstret för att ni ungdomar som liksom föddes nu förstår liksom inte perspektiven överlag. Ni verkar liksom inte, ni är liksom inte nöjda någonstans. Ni ska klanka ner på alla människor. Det var bättre för jag. Nu vet jag fasken vad som har hänt liksom. Men det är ju jag som själv är halvskadad efter alla år liksom med Star Stable. Så jag förstår liksom inte, de har liksom behövt göra så mycket mer än vad de egentligen haft behövt göra förr. Nu måste de liksom sätta begränsningar på grund av att det är liksom så som det är. Jag förstår faktiskt inte varför de måste göra det på grund av att ni inte kan liksom visa hänsyn.
Man ska egentligen inte behöva liksom rapportera en spelare gång på gång på gång för att ni inte kan hålla liksom munnen. Liksom, har ni inget bättre att säga, säg det inte och håll det för dig själv. Det blir bättre då. Det blir en bättre harmonisk upplevelse för alla spelare. Alltså, ni måste tänka på att det är 13-åringar plus det är yngre spelare som kan ta till illa upp sig om det är så att det kommer upp en grej liksom som ni skriver i chatten och personen läser det och får liksom, ja men alltså det blir illa till hands liksom för att personen tar illa vid sig. För att personen kanske är yngre. Ni måste ta hänsyn. Liksom, jag förstår verkligen inte. Jag är skadad vuxen människa så att, nej. Men som sagt, jag tycker att ni borde ta Star Stable lite mera åt kärleksfull, alltså de behöver mer kärlek. Jag älskar Star Stable över allt annat. Jag tycker mycket om Star Stable. Jag tycker om när de liksom uppdaterar spelet men ändå inte för att jag vill ha liksom det gamla Star Stable också. Jag hade kunnat velat ha liksom en separat typ server i spelet där man kan logga in och se liksom hur Star Stable såg ut 2010, 2011 och liksom framåt tills typ nu. Så se liksom hur de har utvecklat i hela sitt spel liksom. För nu uppdaterar de hela tiden så ni som kommer in nu, ni vet ju inte hur Star Stable såg ut innan. Det går att kolla tillbaka till olika videos där och sådär. Jag berättar bara under mitt perspektiv och hur jag upplevde Star Stable och hur jag upplevde liksom Jorvikstallet. Jag som sagt var inte jättemycket i Jorvikstallet då utan jag vistades väldigt mycket i Fortpinta och Målan och det kommer jag ta i nästa video när jag pratar om Målan och sen kommer jag prata om Fortpinta. Tyckte ni om sådana här videos när jag berättar om ett visst område? Glöm inte då att gilla, kommentera och prenumerera på kanalen. Och du som är nyare, välkommen till familjen. Jag hoppas på att du ska trivas här. Jag är jätteglad att du väljer att prenumerera på min kanal. Det betyder väldigt mycket för mig och det stöttar både mig och min kanal jättemycket så att vi når upp till flera följare och flera tittare. Och är det så att du har vänner eller familj som tittar på mina kanaler så kan du jättegärna visa dem till min kanal. Du kommer inte att bli förvånad eller besviken på att du prenumererar på mig utan jag kommer uppdatera dagligen nu framöver med olika videos och sådär. Och är det så att du har någonting på hjärtat eller har några frågor eller har någon videoidé så kan du jättegärna skriva det nere i kommentarsfältet. Men som sagt, har du en dålig dag eller att du har en dålig kommentar, skriv det inte, håll det för dig själv för att jag vill ha en harmonisk upplevelse på min kanal och på mina plattformar. Jag vill inte ha någon som klanka ner på någon eller skriv någon dåligt för att jag kommer att radera den kommentaren ganska fort för att jag vill ha härlig och fin stämning helt enkelt. Men det var allt för idag. Som sagt, jag hoppas på att du får en jättehärlig och fin söndag. Så syns vi imorgon igen med en ny video. Du får ha en fantastiskt, fantastiskt fin start på veckan också. Så hörs vi syns helt enkelt imorgon igen. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye, hej!